Sådär ja. Då är all maten äntligen på plats. Storstugan här i Blekingegården har städats och den har pyntats. Matbordet har dukats och julfirandet kan börja. Året är 1815 och vi befinner oss hemma hos familjen Olsson. Det är de som bor på gården vid den här tiden tillsammans med sina pigor och drängar. Och gården låg på den tiden i västra Blekinge och har alltså flyttats sig till Kulturen i Lund, där vi befinner oss nu. Men varje år vid den här tiden så återskapar vi julfirandet som det kan ha sett ut att varit för familjen Olsson för ungefär 200 år sedan. Och det är ett påkostat julfirande som vi möter. På en rikare gård som den här så hörde det till att man slaktade en gris före jul. Och då fick man färskt kött att äta, vilket var en lyx för 200 år sedan. Och därför så har vi faktiskt köttfatet här mitt på bordet. Tronar julskinkan, det ligger fläsk här också och dessutom så finns det ett fat med grisfötter i gelé. Vi har även gädda och smör som har formats väldigt fint i en sån här topp. Man tog gärna en klick smör och la ner i julgröten, så fick smöret smälta. Alla åt ur samma skål när julgröten serverades. Och det var samma sak med det man drack. Här borta så har jag stonkan. Stonkan är gjord av trä, man fyller upp den med julölet och sen så skickas den här runt bordet. Så alla delar på en gemensam vägare. Och här på bordet så finns också flera läckerheter. Vi har stuvad grönkål till exempel. Och sen ligger det faktiskt mat i såna här högar vid vissa av platserna. Det här är inte mat som skulle ätas vid julmåltiden. Utan det här det är som en tidig version av julklappar. En slags julgåva som kallades för julhögen. Julhögen är just en hög med mat helt enkelt. Och vi har ju några sorters matbröd i botten. Vi har en kringla en bit ost och ett äpple. Och de här julhögarna kunde se lite olika ut. Men det är helt enkelt en julgåva till barnen i huset och till pigor och drängar här på gården. Det här var mat som de kunde bestämma över själva. Och pigorna och drängarna, de delade säkert gärna med sig också av den här maten till fattigare släktingar. Det finns fler tecken här i huset också på att det är fest och att det är jul. Man har dekorerat och gjort fint med sådana här textilier i taket. Man har även hängt upp den här vackra julbonaden. En målad bonad med julmotiv. De tre visemännen ser vi faktiskt på den här bilden. Man har lagt en linneduk på bordet. Det är också ett tecken på att det är fest. Och dessutom så har man hackat och strött ut sånt här enris på golvet. Det skulle bidra med lite grön och fin färg till huset. Men också dofta gott här inne. Sen har vi också den här. En mobil kan man säga, att det är ett slags konstverk nästan, som kallas för Oro. Oron heter som den gör eftersom den lätt blir lite orolig när någon öppnar dörren till exempel och det börjar blåsa lite i rummet. och börjar den här liksom röra på sig. Oron, den är gjord av halm. Och halm var ett material i den gamla folktron som sades ha beskyddande egenskaper. Man tänkte sig att en oro till exempel kunde faktiskt fånga upp och oskadliggöra onda andar. Och det var så här att julen förr i tiden, i det gamla bondesamhället, den var inte helt ofarlig. Det här var ju den mörkaste tiden på året. Och utanför huset i mörkret så fanns onskefulla makter och krafter och oknytt i farten. Och det gällde att skydda sig mot allt detta med hjälp av till exempel en sån här oro, men också med hjälp av levande ljus. Sådana här vaxljus, det kunde vara talgljus ibland också, de tändes inte till vardags här i Blekingegården. Utan en vanlig kväll då nöjde man sig kanske med eldskenet från brasan i öppna spisen eller brinnande stickor. Men på julen då tände man de här ljusen. De var exklusiva och de eh, hjälpte kanske till att mota de onda krafterna på flykten. Ljus sägs ju hjälpa mot det onda. Men sen bidrog de såklart också till stämningen, när man nu skulle fira årets största fest, julen.